Hej allihopa och välkommen till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Och det här är ganska precis efter när jag pratar om generation 2 och alla 80 nya Pokémon som ska komma. Tänkte jag bara att vi går igenom lite. Vi kan kolla här på Bulbasaur. Att vi ser att det är en hane. Rund ring och så är det pil uppåt som går så. Sen ser vi Evolve, att vi har Ivysaur. Så likadant ut på alla. Sen kan vi gå in och kolla på, jag vet att Pinsir. Boom. Nej. Boom. Där har vi det. Ring. Och så är det ner och streck. Det är en hona. Female, alltså en tjej då. Mina topp är hane, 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 hane. Ja, det är jättemånga hanar. Och de som sa att det mest var liksom hanar liksom i början. Och sen nu när det har kommit att det kommer mer variera sig. Och jag vet att vissa inte, så den här har ingenting markerat. Jag vet inte om det liksom är. Och den här, nej jag vet inte varför. Snorlax, den här då. Den har markerat att den är en hane. Och så ser man ju alla evolvesen. Här är ju bara. Här då, har det kommit upp någon här då? Vi ska kolla. Nej, tänkte att Sissra hade kommit upp. Ja, så ser det ut. Jag vill bara visa er. Någon mer, det är på alla. Här har vi Pidgey. Ser ni där? Pidgeotto kommer upp på Evolve. Jag har 180 000 Pidgey. Men Slowpoke kommer Slowbro upp. Så det är väldigt. Jag tycker det är coolt med den här. Om man kollar här liksom på detaljerna att det. Den är väldigt cool, eller hur? Så det är coolt att man kan se det. Och det är bara en enkel tillagd som gör det lite roligare liksom. Till Dua, vi kan kolla, okej. Okay. När man inte har den, då vet man att den ser ut så. Seal. Ja, oh, boom. Ja, så ser det ut där. Men jag tänkte att jag skulle visa er hur man fångar. Nu får vi inte upp någon. Så vi kör en incense då, för jag vill gärna visa er. Det är säkert många har ju liksom säkert redan sett och sådär. Men jag vill visa på den här videon. Se om vi får upp något då. Och jag har märkt att kasta pokébollen är. Det känns på ett annat sätt nu när jag uppdaterar det. Tänk om det hade kommit upp en Lapras. Nej. Nu ska jag visa er lite. Nu kommer det komma upp så här. Boom. Ser ni? Redan annorlunda. Jag bara flyttar ner mig lite. Ser ni att knapparna ser annorlunda ut. Allting där uppe. Har lagt det högre upp. För att, jo. Att ibland har du liksom ofta. Ibland är många som har sagt att de kommer åt dem i flit. Så man råkar rymma eller man råkar komma åt. Så det blir fel. Sen får de lagt upp dem ännu högre, det tycker jag är jättebra. Här går vi in, boom. Nu har jag bara Raspberry, har inte de andra. Pineapp och namn. Ja, jag kommer inte ihåg namnen nu. Då kan man lägga den. Och nu, kolla här, det här är häftigt. Ser ni? Nu ser man att Raspberryn är kvar, eller hur? Så det är så här, hon bara. Och kolla här, boom. Här kan man välja. Så bara, okej, okay. Ah, nej men. Nej, men jag vill ha en. Kan man. Ja, man kan trycka så enkelt. Boom. Jag skulle faktiskt vilja ha en Poké. Nej, en Great Ball. Den är ganska hög. Och nu är. Kasten är lite annorlunda. Så det känns. Det känns att man kan kasta längre. Och jag tycker det är bra att liksom den visar att den har en Raspberry om man skulle vara osäker. Också bara liksom en detalj som de har lagt till. Och så kommer det upp senare att det här. Boom. Skjuts upp snabbare än vad det. Skojar. Och där ser vi Evolven. Och du var väl, alltså den var väldigt hög, så det är lite roligt. Pretty decent, så det skickar vi iväg. Sen om det kommer upp något mer så kan jag ju fånga det. Men nu tänkte jag att vi gör så här. Vi går ur den här. Kvickt. Det har kommit lite mera bilder. Den har ni redan sett, men jag vill bara att ni får se den också. Härifrån, ja, Kina om man säger så. Det är kinesisk text. Boom. Här har vi Bayleaf, tror jag den heter. Och här ser ni att de använder en. Nub, nanab. Ja, jag kommer inte ihåg. Men jag har namn på det här sen. Här är Cyndaquil. Ska det vara. Ursäkta mig. Boom. Här har vi. Nanap. Alltså Nanap Barry. Och det är slow moment. Så det innebär att den kommer då röra sig långsamt. Ser man liksom den. Att den är där. Lagt 10 stycken. Jag vet inte när man. När kan man få dem liksom. Ursäkta, det kliar min näsa, jag vet inte vad det är. Och den här heter Ferret, eller nej, jag vet inte vad den heter. Och det är då Pineapp.
Och liksom det är, jag antar att ni förstår att det är banan och ananas liksom. Och här får man ju double candy. Och då kommer allting komma upp där att det är. Så får man double candy. Jättenice. Här ser ni då double candy för den. Jättegrymt. Pineapple, berry. Här. Här. Och där har du nog slutat klia min näsa. Här ser ni. Det här ska vara metal coat. Så ser den ut. Och det är exakt så den kommer se ut. Och det här är då för Cypher. För om ni kollar. Hoppas ni ser. Här ser ni ju. Det där är då scissor. Så då vet vi att det här är Cypher. Och det, nu ska vi kolla vad det krävs. Det krävs en metal coat. Och nu frågan, krävs det candy eller inte? Vad tror ni? En gissning. Ja, det kommer kräva candy. Och nu får ni se igen, hur mycket kommer det kräva? Slutgissat. 40 candy. Och jag antar att det här är 100% liksom legit. Att det liksom inte att de har fejkat den här bilden. Men så det är jättespännande. Så då vet man i alla fall en metal coat som man får ett pocketstopp. Och 40 candy. Boom. Och här har vi den. Så kommer den se ut i spelet. Riktigt. Eller hur? Fresh. Och här är bara liksom lite designer på shoppen och så här. Vet inte om det är gratis eller om man måste ha pengar. Det vet vi inte. Och det här är då antagligen, jag vet inte, Pikachu. Jag vet inte, det här ser ut att vara Valor, rött team. Här är bara lite bilder på kläderna. Ser ni här, det är en Charizard om man kollar noga. Här har vi mera. Här kanske är då Mystic, eller hur? Och då kanske Pikachu är Instinct. Här är lite mer kläder. Som ni ser är lite sommarkläder. Boom. Och här är lite att man kan ha en mössa. Ja. Man vet fortfarande inte om det kommer vara gratis eller inte. Det får vi se. Och här kanske är karaktärerna som kommer komma upp. När man startar ett nytt konto och sådär. Så jag som redan har kommer inte ha så. Men de här typ, jag tror det är de nya som kommer komma upp. Så det är roligt. Här är liksom bara en liten bild. Vi ska se om Minsens vill locka till sen till. Oj vad den rör sig. Kan inte komma upp ännu? Jag skulle vilja fånga en till. För att det är lite svårare att helt klart att fånga. Ja! Vi tar den här sista. Men jag hoppas ni tyckte den informationen var bra. För jag tyckte det var lite roligt att jag kom snabbt. Väljer man Barry. Alltså det går mycket kvickare. Kvickare liksom välja. Så tar vi, vad ska vi ha, en ultraboll? Nej, great ball. Då kan vi ju ta det väldigt snabbt. Alltså det är mycket svårare alltså att kasta. Man kastar på ett annat sätt. Men det är bara något vi får vänja oss med. Eller hur? Boom, Eevee, catch. Och så kommer det upp snabbt där. Jag vet inte vad ni tycker om det. Och eventet som sagt har ju tagit slut. Det ser ni ju. Åh! Kolla på Eevee. Nice! Grymt att jag fångade den. Det är ett sånt frågetecken. För den har ju ingen klar evolve. Ja, det var ju kul att jag fångade Eevee då. Och den hade väl ingen bra Eevee, va? Det hade den inte, va? Snart 1200 Eevee kan du. Jag är snart uppe på 2 miljoner Stardust igen. Så det är roligt. Frågetecken alltså. Det skickar vi. Boom. Ja, jag går här. Jag kommer nu få använda upp incensen. Vad ska jag göra? Och jag har Dragonair just nu som buddy. Om du vill veta det. Och jag har fångat. Jag är snart upp mot 15 000 Pokémon. Ja, det var det för det här. Jag tycker det var intressant och liksom kul att jag hittade den här extra informationen och allting. Så jag hoppas ni tycker det var bra. Tryck på ett nytt avsnitt som kommer upp, som vanligt. Kommentera vad ni tycker och tänker. Likea, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då!